Ja, men så är det ju. Vi pratade om det tidigare, William, att guldklockan verkar vara din grej. Får hoppas att det fortsätter då hela vägen in i december. Ja, vi får hoppas det. Det var skönt att vinna idag, för nu tog vi hand om ledningen i alla fall. Så får vi försöka hålla det också. Jag menar det. Du, Jack's Journey, en rätt bra häst, va? Jättefin häst. En enormt fin travare. Och, nej, men jag gillar den här hästen riktigt mycket. Och idag fick vi bra lopp också. Det blev lite körning inledningsvis där. Det gick väldigt fort. Och vi kom ner bra i andra spår och fick ett bra lopp helt enkelt. Det var bara att köra rakt fram. Känner du dig nöjd där du hamnade, så att säga? Ja, men verkligen. När jag fick ryggen på Seb där så kände jag mig nöjd. Det var lite bekymrad om jag skulle få dödens, för det tror inte jag att han riktigt gillar. Så att, nej, men det blev ett perfekt lopp för våran del. Ja, för sen genom slutsvängen så kunde du liksom bara fortsätta rakt fram, va? Ja, det var ju som sesan öppnade där liksom, och jag kände väl ganska tidigt att jag skulle koppla greppet, men samtidigt så är min häst lite småseg så jag var tvungen att rycka tussarna här i sista skedet ändå för att få honom att vakna till lite, men han steg undan bra sen. Hur går det med Rio Alta Wine nästa dag? Ja, det är ju lite svårbedömd form på honom, men jag hoppas att han gör ett bra lopp och att han går med full fart över mål. Stort grattis till det här. Tusen tack.